Rysslands invasionskrigföring mot Ukraina ger oss ett bra exempel på hur de här två, de förändringsfaktorer som vi studerar i Mistra Geopolitics, hur de faktiskt samverkar i praktiken. Det är ganska tydligt att ryskt agerande är delvis i alla fall influerat av tänkande kring klimateffekter. Och att här passar, den ukrainska ekvationen passar ganska bra in med ryskt tänkande om global strategi. Så här har vi ett studieobjekt där vi kan försöka lära oss att förstå hur de här kriserna samverkar med varandra. Och jag tror att dynamiken går båda hållen, att geopolitiska förutsättningar påverkar hur vi kan jobba med klimat- och miljöförändringar. Men jag tror också, och det är det vi ser särskilt tydligt när det gäller Ukraina-kriget, att miljö- och klimatförändringar påverkar också geopolitiskt tänkande. Och det här är ett av de första tydliga exemplen på att geopolitiskt tänkande verkligen påverkar en konflikt.